Fano ML6. Just denna gitarren. Just denna gitarren. Snart. Lite nya coola Tone King-stärkare. Kommer till Malmö Musikaffär. Yeah! Ja, då var vi vid Two Rock. Coolt! Du ställde en ny förstärkare, Petter. Ja, vi får titta på den här. Ja, titta. Om ni hör oss. Nya Two Rock point to point 15 wattare i ett lägre prisregister denna gången. Låter riktigt bra. Ja, dag ett. NAMM, Anaheim, Malmö Musikaffär har representerat fantastiskt som vanligt. Världen ligger för våra fötter och nu ska vi gå hem. Tack, ses imorgon.